vilken fin låt. Ingen endaste bit har. Nej. Ingenstans. Men, kom. Ja, kolla. Ja. Vilken tänkt slåss, mamma. Mm. Det blir han idag. Mamma, bara låna den här. Mm. Så man måste fråga Louis. Louis, ska jag låna den här? Det är Louis saker. Mm. Louis, jag lånar den. Man måste vänta så jag ser en svara.